Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Den fjärde av adventssöndagarna tände vi det sista av adventsljusen i Stockholm. Den söndag som har Guds moder Maria som sitt stora tema. Låt oss be. Gud, du som ger oss nåd att med Maria glädjas över din sons ankomst. Hjälp oss att ta emot honom som vår frälsare, så att vi tryggt kan se fram mot hans återkomst. Genom honom Jesus Kristus, vår Herre och Gud, som är dig, Fader, och den helige Ande lever och råder från evighet till evighet. Evangeliet denna söndag är hämtat ur Lukas evangeliets första kapitel, där Maria sjunger i sin lovsång: Min själ prisar Herrens storhet. Min ande jublar över Gud, min frälsare. Han har vänt sin blick till sin ringa tjänarinna. Från denna stund ska alla släkten prisa mig salig. Stora ting låter den mäktige ske med mig. Hans namn är heligt. Och hans förbarmande med dem som fruktar honom varar från släkte till släkte. Mig ska alla släkten prisa salig, sjunger Maria i sin lovsång. Hon är på besök hos sin släkting och väninna Elisabet. Hon bär på sitt barn, frälsaren, som snart, ja, om ett halvår ungefär, ska födas. För oss har det redan skett, och nu, denna advent och jul, firar vi det på nytt. Låt oss inte glömma henne. Hon som är Guds redskap för frälsningens fullbordan, och vars jag bereder plats för Kristus i världen. Så att vi, liksom hon, skulle kunna säga vårt obetingade ja till Gud och låta hans vilja ske och hans rike komma. För när det riket kommer i Jesus Kristus, och när det bryter fram i våra hjärtan, och när Gud får använda oss som sina redskap för att låta Guds riket bli synligt i världen nu, i godhet, kärlek, omtanke, då sker det som Maria profeterar. Att Herren låter mäktiga ting ske, inte bara med henne, utan med oss alla. Och han visar förbarmande över oss. Det som vi inte minst denna advent och jultid ber om. Låt oss bedja. Herre vår Gud, du som låter oss tillsammans med Maria vänta på barnet som ska födas. Vi prisar dig för det som du låter ske och ber. För den värld som du älskar. För de människor du satt att fatta avgörande beslut. För de som vårdar och hjälper. Och för de som lever i oro, ångest och ensamhet. För de vi tänker på. Låt din barmhärtighet få råda och hjälp oss att som Maria vila i tillit, i tro på dina löften, så att all rädsla kan övervinnas. Det ber vi genom Jesus Kristus, din och Marias son. Amen. Herren den allsmäktige och barmhärtige, välsigne och bevara dig.